Rob Epstein och Jeffrey Friedman är nu tillbaks, de har jobbat tillsammans med en film som heter Linda Lovelace, eller Lovelace. Tidigare har de tillsammans då regisserat The Celluloid Closet, och en dokumentär, och Howl med James Franco bland andra. Den här filmen handlar ju då självklart om Linda Borman, eller Linda Lovelace då, och hennes uppväxt och sen så hennes väg in i då porrindustrin och sen så lite om vad som hände sen då så att säga. Det är en väldigt gripande film. I rollerna så ser vi då Amanda Seyfried, Seyfried som Linda Lovelace och Peter Sarsgard spelar hennes, hennes man. I föräldrarna spelas av Robert Patrick och Sharon Stone och i övriga roller ser vi bland annat då James Franco också och även Adam Brody. Jag tyckte att den här filmen var väldigt gripande. Den var upplagd på sånt sätt att först så filmade man en period i livet och sen så fick man se den igen då så att säga, men man lade till tre, fyra minuter eller så tog man bort tre, fyra minuter. Vilket gjorde att man fick en helt annan sinnesstämning än första gången som man såg det. En helt annan upplevelse och av, framförallt då fick man se att det inte alls var som man trodde från första gången man, man såg det. Då, så att säga. Det var väldigt korta snuttar, så det var, inte, det var ingen seglång kör utan det, var väldigt det hölls intressant hela tiden och som sagt skådespeleriet var verkligen, var verkligen fant fantastiskt. Det som jag tänkte fokusera lite på nu, det var liksom vikten av det här med, det är en sann historia, det är ju en, en karaktär som, som har funnits på riktigt, den är en verklighetsbaserad film. Problemet var för mig bara att det finns ju ganska många olika sanningar, för det första finns det sanningen, sen så finns det, ja, faktiskt då Linda Bormans version, sen finns det Chuck's version, eller Chuck's version, Och sen så finns det en bok som det är baserat på som Linda skrev som heter Ordeal. Så det är väldigt mycket Uh, många olika versioner av vad som hände som, som uh, hålls i luften hela tiden. Jag försökte kolla upp lite litegrann hur det var och tydligen så var det så att hon blev väldigt mycket sämre behandlad än vad hon blir i filmen och jag kan tänka mig att man har gjort så i filmen just för att det ska nå ut till en bredare publik vilket jag tycker är helt okej. Okay. Jag tyckte det var lagom för jag fattade i alla fall att hon hade det ganska hemskt uh, då liksom under hennes uppväxt och uh, under hennes giftermål. Sen så har man även gjort så att man har flyttat på vissa, man har ändrat den kronologiska ordningen i vissa saker. Jag såg en intervju av, med en brittisk recensent som har faktiskt intervjuat då, hennes man. Eh, och det visar sig då att vissa av de här sakerna som händer i filmen eh, händer i lite annan ordning på riktigt. så det Och anledningen till att jag tar upp det här är att jag tycker att det är lite tråkigt när man gör så i en film. att man, Den bygger på verkliga händelser fast man ändrar om det ganska friskt och att man inte väljer att skildra det riktigt så eh, som det var på riktigt. Jag, förstår, jag har full förståelse för att man gjorde det så nu, just för att som sagt, det ska nå ut till en bredare publik och vi är inte i behov av att se allt det hemska som har hänt. Det köper eh, jag. Det köper jag verkligen. Men det är lite tråkigt eh, när man har tagit så pass viktiga delar och liksom kastat om det lite i i, i ordningen. Men om jag bortser från det och struntar i det en sann historia och att eh, det inte är fiktiva karaktärer och att allting, då tyckte jag att det var en jättebra film, den hade varit bra även om de hade sagt att det var en fiktiv historia, för skådespeleriet var bra, handlingen var bra, allting var liksom, var liksom bra. Så om man bortser från det så gillar jag den här filmen, den är gripande, gå och se den på bio. En liten rolig detalj var att de hade liksom använt en gammal kamera. Det här utspelar sig på från 70-talet och framåt. Hon var ju, hon blev, Linda Lovelace blev ju mest känd för att ha gjort den här vuxenfilmen då långt ner i halsen under 70-talet. Och det blir en lite rolig touch på det när man har använt sån 70 tal inte 70-talskamera, men man har säkert lagt på något sånt digitalt filter då eller vad det är, som gör att det känns som att det är en gammal kamera. Och då med kläderna och frisyren och allting känns hela grejen ganska gammal och det blir ganska sådär ja i vissa fall tacky och det, det är exakt rätt, rätt väg att gå när man gör en sån här film tycker jag. så att liksom, Se den här filmen oavsett ifall ni är intresserade av hur det faktiskt gick eller hur det var på riktigt, för det, det är ändå en bra film.